Det här är en ganska klassisk inspelningsstudio. Hur hittar ni hit egentligen? Samma med Stefan som hittade. Det var jag och Stefan som var ute efter... ute efter en sån här studio slash replokal. Eftersom vi fick ju kicken från vår förra replokal. Eftersom vi betalade aldrig någon hyra där. Men ruttnade de på oss efter 2 år så... Blev ni vräkt? Ja, man kan säga... Fast å andra sidan var det ingen som betalade hyra. Det var bara att de alla andra hade varit där i 20 år mer än vad vi hade varit där. Ja, precis. Och vi var inte från söder heller. Vi fick ett erbjudande som vi inte hade möjlighet att tacka ja till, kan man säga. Det var lång tid och vi inte hade någon replokal också. Det var säkert 5 år säkert som vi bara hyrde in oss. Och det kostade bara en massa pengar. Så vi insåg att vi var tvungna att skaffa någonting. Och då ännu dyrare. Ja, så blev det ännu dyrare såklart. Om man tittar på det här huset så här uppe så är det folkets hus på ovanvåningen. Mm. Och så ligger en studio på bottenvåningen. Ja. Det är K-märkt faktiskt. Det kan jag tänka mig. Där från... Ja, det är typ från, jag tror det är 20-talet. Men just nu så är det mycket, vad är det, gammeldans som bland annat? Mm. Får säga här uppe på... Ja, det man kör ju... square dance ibland faktiskt. Ja, men lite olika. Mycket dans på ovanvåningen. Och så mycket pensionärer som har olika aktiviteter här på dagarna. Ja. De hade ju så här in-ear system för att alla var ju döda. Hörselslinga liksom. Hörselslinga och hörselapparater, och det gick ju ner i våran utrustning. Så vi hörde ju typ allt hörde de gjorde här. Knabb. Vad pratade de om? De var mest osams tyckte jag. De var osams, och vissa pensionärer var väldigt stökiga, fick vi veta. Ja. Det var någon som pratade hela tiden när de skulle hålla föredrag. De skulle åka, var skulle de? Till Paris? Ja, till Frankrike. De skulle kolla med D-dagen. Stranden. Ja, så var det någon som babblade hela tiden. Nu är det tyst! Orvar eller vad han hette, jag kommer inte ihåg. Där bara. Och det här kom in i våra stärkare när vi stod och repade av någon anledning. De plockade upp den här hörselslingan i ljudet. Så vi hörde allting genom en femberstärkare. Vi spelade in det och gjorde en dubb version. Så det här finns med på... Det finns inspelat någonstans. Ja. Jag tror att det finns med på... Det finns med på en BS. Slutet på... Vilken? Jag tror den heter M, den låten. Precis i slutet så är det någon upptagning från deras gamla tjok. Man hör att den är jävligt konstig. Det blir otroligt konstigt. Alltså det blir så här skräckfilmseffekt när man hör efter den låten. Men det är från deras, vad de nu har på med här. Square Dance eller gamla. Eller. Kanske måste nämna också att de är jävligt anarkistiska, de här pensionärerna. För de tar våra parkeringar också. Så att vi får gå ut och sätta så här sura lappar. Alltså det borde ju vara tvärtom. Mm. Att de går ut och lappar våra bilar. Men det är vi som går ut. Det är vi eller som... ber oss vara tysta. Ja. Eller det, det är vi som beter oss. Det är vi som är pensionärer. Men vad vet de om er egentligen? Hur mycket känner de till dem? Det är ganska odramatiskt. Eller? Men som hem så har vi gått upp och klippt av deras hörselslingor. Så nu stör de inte oss i alla fall. Har ni gjort det? Har vi gjort? Ja. Fan vad elakt. Nej, de har ju bara slitit för det här samhället. De hade det på liksom helt oskyldigt. Det var inte snällt tycker jag. Det var tacken. De har skitat ner mycket också. Ja. Det är deras fel att vi gör klimatförstöring. Det är vårt levebröd som står på spel. De har ju sin pension redan. Så det finns en liten sån här konflikt där liksom. Som pensionärskriget i Järnby. Ja. Lite så att fettstugaaktig konflikt. Mm. Fan, nu har de varit gamla länge. Nu kan vi få vara gamla ett tag. Ja. Kent versus Per. Mm. Vi ska gå på en liten rundtur här. Här har vi våran verkstad här. Det är något som går sönder. Då fixar vi här. Eller typ om vi inte har plats för grejer, då kan vi slänga in det här. Vad finns det för grejer här inne då? Kopieringsmaskin. Vi har faktiskt en fax här. Telefon. Lacknafta. Spritflaskor. Lite komponenter. Verktyg. Gammal fågelbo. Ja, det är lite allt möjligt. Är det Marcus gamla trummor som ligger inne? Ja, det här är... Mina första. Det är dina trummor. Ja. Trumset faktiskt. Här står det lite gamla grejer också. Som inte använder. Lite allt möjligt. Gamla effekter och outboard och shader och allt möjligt. Det här mixerbordet här. Var det Pippi Långstrump när man spelade in på det? Är det sant? Originalmusiken till Pippi. Det är mixat på det här, inspelat på det här bordet.
varför hänger liksom Simon & Garfunkels, eller möjligtvis Art Garfunkels låtlista här på vägen? Shada. Det här är... Proud Bear. Här är ju fan... Och här har vi ju liksom Creedent, va? Nej, det är vi. Det här är våran sommarturné. Åre-gigget. Ja. Ja, men det här kan vi köra hela. Det här är säkert... Och det är väl Bränge som Bränge, åkte med... Alltså, vad heter han? John Fogerty. Ja, Fogerty. Ja. Men är det någon som har åkt med Art Garfunkel också? Jo, det gjorde han också. Skuggan gjorde den. Skuggan. Då var det någon cover-turné. As it's taken. Toaletten. Så här, en kille vi anställde för att ta hand om toan med. Glömde vi bort honom. Ja, men den här. Mm. En present vi fick från... Var det Pange. Pange var det. Mm. Från bokningsbolaget. Är ni glada? Ja. Jo. Har han något namn eller vad var det hon? Nej, det har han faktiskt inte. Sen så var Backyard snälla och gav den en keps. Och... Det här ska föreställa en cigarr då, antar jag. Ja, och sen här har vi skvallertidningar. Sitter vi och läser. Bajsar och löser. Skvaller. Det brukar oftast ligga en sax på där också. Så man kan sitta och klippa ut de här grejerna. Mm. Ja, de här liksom texterna som är på. Mm. Så att man är, att man förut jobbar lite när man är där också. Ja. Att man inte är helt overksam. Eller? Förut var det en jättehög där med tidningar. Ja. Man kunde klippa ifrån. Alltså det kan se jävligt rörigt ut, men allt är minutiöst. Här har vi pillat. Hela... Det är avantgarde trädgårdsmästeri. Ja, det började i april faktiskt... någon gång att plantera det här. Mm. Som har vuxit. Det var fint. Fantastiskt med en lön mitt i liksom. Ja. Och vi har där en sån där har en år. Så det är så lite blommor också. Under alla år som ni har varit liksom, ute, så vem har ni stött på andra artister som har varit roliga att träffa? Jag och Sammy stötte på ett så här jävligt märkligt hotell i Hamburg, nere i så här järnvägsområdet där. Mm. Alla andra gick och la sig, för vi, ja, jag tror att det var typ ett av två hotell på en så här tre veckors sväng runt om i, ja, mest i Tyskland. Men jag och Sammy gick ner för att ta en bärs i baren, liksom, så som man kan göra ibland. Mm. Och då stötte vi på... Queens of Stone Age. Ja, precis. Han, George Hong. Ja, han och den här nakenbasisten som inte är med längre. Mm. Men, och de var så skit, som jag minns det, var de skitkaxiga först, och vi tyckte så här, vad är det för att bikers liksom? Men det var ju innan de hade breakat också. Ja, de åkte runt och spelade på så här tyska hårda festivaler liksom. Mm. Och sen började vi snacka med dem och så, ja, vi spelade också ibland, bla bla bla. Så blev det så här, först skulle de supa oss under bordet, sa de. Och så blev det blev någon form av sån liten tävling som, jag kommer inte riktigt ihåg hur den utföll, men eftersom jag inte minns så mycket av sakerna efter att det där uttalades, så vet jag inte. Jag tror det var lika illa på båda håll. Men de var jättetrevliga efter... Mm. Efter några... Efter några år. Ja. Har ni... Martin Gore träffade vi också i New York. Ja, jag var inte med då. Det måste ju varit fantastiskt. Jag var inte med. Det var helt sjukt, för det var en pub i... Vi skulle träffa någon DJ från Göteborg. Ja, hade bjudit med oss på någon efterfest. Och sen skulle vi träffa honom innan efterfesten på en pub. Mm. Och då träffade vi honom där, och i ena hörnet så satt Martin Gore med två brudar. Det var bara vi där. Det var efter skilsmässan kanske? Ja, antagligen. Mm. Just det, eller kan inte avslöja någonting. Eller kanske innan. Strax innan. Strax. Nej, men sen tog vi några öl där med dem och gick på den här efterfesten. Men hur var det måste ju vara helt... Men vet inte, du är jättesur över att träffa Martin Gore. Grejen var så här. Martin Gore har en gång sagt att jag tror att det var under den här deras feta rock grunge turné. Vad hette den? Devotional. Ja. Den, att han ofta efter giggen sa att nej, nu ska jag fan gå och lägga mig. Liksom. Ja. Men att det bara blev av en enda gång under hela turnén, att han faktiskt gick och la sig. Alla andra gångerna så var han uppe och drack bärs och dansade naken på bordet. Sånt där. Mm. Och
jag gjorde den grejen just den kvällen. För kvällen innan så hade jag varit helt jättetrött. Så att jag var så här, nej men fan, nu måste jag gå. Jag måste gå och lägga mig. Det kan inte hända någonting mer. Nej. Så gick jag, åkte jag hem. Och det var det är typ enda gången jag gjort det. Och då missade jag den grejen. Ja. Och dessutom så åkte ni på en fest där Grand Nostra Flash var DJ. Ja, det var en sån här privat liten efterfest. Det var jävligt, jävligt häftigt. Vilket hallå, alltså. Fast grejen var ju också det att vi hade ju turnerat rätt så länge och man var jävligt trött. Mm. På grund av vissa anledningar. Ja. Så att man var rätt så blasé. Var det här liksom, åka runt i USA och sådana här? Ja, precis. Och man var ju rätt så blasé så man tänkte inte så mycket på Martin Gård utan man sitter här och så Grandmaster Flash och DJ och man. Och sen så här, i efterhand så tänker man att det var jävligt mäktigt. Ja. Just i stridens hetta så tänkte man var inte så imponerad just då. Vad tänkte du när ni såg stan efter? Och hade du velat liksom, om du hade träffat honom, vad hade du velat fråga honom då? Jag tror man, det hade varit ungefär så. Man hade varit, det hade ju varit coolt. Ja. Nu hade det varit coolt. Men dagen efter så gick vi till CBGBs tror jag och kollade på Helicopters som spelade där. Mm. Och när de hade spelat så tänkte jag så här, men fan, nu drar jag hem igen. Bara för att nu jag har ändå missat liksom århundradets kväll. Så precis när jag drog, jag tror att det var jag och Adam som, jag, Adam och Harry hoppade in i en taxi och drog därifrån bara till hotellet. Men då, precis när vi hade dragit så hoppade Joey Ramone upp och drog några låtar där liksom. Mm. Så det missade man också. Och det är också sånt man fick göra sen va. Man bara, ja, vad kul. Så, och det, av det här så lär man sig att man aldrig ska gå och lägga sig. Man vet aldrig vad som kan hända. Här är det. Vi loungen. Här är loungen, ja. Lite mini-biograf. Precis. Har vi spänt upp ett tyger så man kan kolla på film. Mm. Här brukar vi sitta och spela tennis. Här är det tv-spel. Och dega. Är det någon trött, som är trött så kan man sova här. Mm. Det här har ni gjort en hel del. Första gången jag var här när ni spelade in förra skivan så var det inte alls så ombonat. Och nej. Så det har hänt lite sen sist. Men vi bygger om köket. Köket, ja. Köket och det här stället har vi helt nyrenoverat i princip. Ja. Och när gjorde vi det? Det var ju strax efter vi hade flyttat in, ett halvår efter kanske. Mm. Ja, men det här var ju en annan studio förut. Ja. Det här är en annan rum. Ja, det är en kontrollrum och där är det ett inspelningsrum. Ja, här har vi en liten bås ifall man vill sitta och klippa och redigera i lugn och ro. Ja, det är det där inne då. Nej, men det brukar vi lägga körer. Körer, lite körer. Jag brukar sitta och dema körer. Det här är ett uppehållsrum. Jag tänkte, funkar det att kolla på TV på den här också? Ja. Brukar ni titta på, kolla lite nyheter? Ja, men går det verkligen? Nu går det. Ja, det funkar nu. Alltså. Mm. Kolla på nyheter? Ja, typ så här. Det här? Det är aktuellt. Eller, ja. Läser väl tidningarna här på morgonen? Kan vi säga att vi... När vi är här så jobbar vi nästan konstant, för vi jobbar dagtid ofta. Mm. Så att när vi har käkat lunch, då är vi lediga liksom en timme högst. Sen jobbar vi bara. Det blir inte så att man sitter och hänger och kollar på TV eller sådär. Liksom. Ja, men alla dataspelen, alla sådana utklipp som hänger på vägen. Det finns här, ju lite dödsing. Jo, men jo, absolut. Det är lunchen. Det finns ju efter lunchen. Det finns ju också en annan tanke med de här dataspelen. Det är ju också att det är bra att ha det att erbjuda om man hyr ut. Ja. Om man går in här lite på samlingen så hittar man den här. Vad är det? En hel allsång. Alltså inte med Anders Lundin utan med... Ja, men där hade vi du och jag död. Den där inspiration. Mm. Så att vi kollar på den. Och på vilket sätt var det inspiration? Ja, men det ser man ju på bilden. Hans blåa kavaj där. Hela skivan gick ju blått. Mm. Vem köpte den? Vi köpte den där köpte vi på turné och lyssnade på i vannen. Mm. Och kollade på i vannen. Måste varför? Hålla sig ajour liksom med konkurrenterna. Jag har faktiskt videofilm en gång eller från när vi sitter och sjunger i vannen. Och så åker vi förbi en trafikolycka. Mm. Precis som jag filmar så här. Och då sjunger vi någon av de här jättehappy sångerna. Det är lite bisarrt faktiskt att titta på.
Minns du, Jocke, var du stod när du gjorde den allra första inspelningen här på... Här? Ja. Nej, jag brukar stå här. Här brukar jag vara. Var är de andra då? Liksom? Tummarna. Ja. Och så sitter Martin där. Ja. Och så sitter Sammy där. Och när Harry var med så satt han där typ. Liksom. Så det, ja, det blir som en cirkel. Ja. Tittar du på dem här? Hus? Ja, det beror lite på om vi spelar in... Om vi spelar in live och har intentioner att behålla sången, då har man ju såna här, de här skärmarna här. Mm. Då får man vara bakom dem, för annars så läcker det in liksom. Ja, just det. Och så står ju stärkan då in i de här rummen liksom. Men annars så har vi ju ögon, alltså man försöker ju ha liksom en kommunikation. Mm. I den här studien som vi var i USA, då var det liksom inte ett kontrollrum, utan då stod mixerbordet i, rakt i rummet. Mm. Vilket gjorde att då spelade alla in med lurar liksom, och sen så kunde liksom John då som var med och producerade, han kunde liksom bara ställa sig upp och så kunde han gå rakt ut och stå mitt i våran cirkel och förklara någonting. Mm. Vilket var, det är väl, det är den här, det är Danny Lanois, det är väl han som har liksom propagerat för den, och folk har ju spelat in så för, men han har väl utvecklat den. Den formen av kommunikation, vilket är väldigt bra. Här kan det bli liksom, här pratar man genom en mick. Ja, men det här akvarie... Så det blir liksom... Och då... Oftast är det bara jag som har en mick, och Marcus har ju trummickarna, så han kan kommunicera lite liksom. Men det är bara jag som får föra över allas... Alla hör vad okay. tekniker säger, men det är bara jag som kan kommunicera på riktigt liksom. Ja. Om vi sitter och spelar in allihopa då. Men det är ju alltid så man börjar, eller vi i alla fall. Man... spelar in tillsammans liksom, och sen så när man har kommit till det, till den punkt man har en grund där man är nöjd med tempot och trummorna och sådär, så då börjar man kanske göra om gitarrerna och arrangera liksom. Men det är lite, det här är, det är ett nygammalt tänk liksom, det här med att själva mixerbordet ska vara isolerat från the action, så att säga. Ja. Och det är ju väldigt viktigt att man kan kommunicera, för att när man spelar så har man väldigt liten uppfattning om hur det egentligen låter. Liksom. Man kan tycka att det känns otroligt bra, sen när man går in och lyssnar så låter det kalanka. Liksom. Mm. Bara för man snör in på någon grej som man tycker är väldigt roligt att spela själv, och så vidare och så vidare. Den här boken, har ni läst den? Nej, jag orkar inte läsa om. Det är bara en massa gamla intervjuer här, tror jag. Jo, det är en samling om det som redan är skrivet. Det vill man inte läsa. Marcus, har du... Ja, jag har läst. Du har läst? Hur känns det att läsa om sig själv eller sitt liv? Ja, inte känns som det handlar om oss. Det är jättegamla grejer. Ja. Ja, nej, jag sträckläste den faktiskt bara. Kolla, skumma igenom den. Ja. Men fick man, får man sådana här flashback där ibland och tänkte, vad är det här jag? Eller har vi gjort det här? Ja, det får man väl. Det är lite sådär overkligt. Jag menar, de här jättegamla grejerna från, som första intervjun där, 93 tror jag. Mm. Det är, fast det är roligt att läsa vad man sa då, men det... Nej, jag tänker inte hålla det. Det är inte vi som har gett ut den. Nej. Kändes det fel att den kom liksom, eller? Det går inte att stoppa. Du får ge ut hur mycket du vill liksom. Mm. Det är i Sverige. Ju, intervjuer är ju redan tryckta liksom. Det finns inget vi kan göra det om någon vill ge ut det. Mm. Det ju. Men ja, jag vet. Man vill ju inte läsa intervjuer om vad man har sagt då för 10 år sedan. Så här, precis lika lite som man egentligen orkar höra sin egen röst på band eller så här. Det är precis lika jobbigt att läsa om korkade grejer man har sagt i olika intervjuer för många år sedan. Men är det skämskaos eller? Ja. Jag tycker man alltid framstår som en jävla idiot. På något sätt. På vilket sätt är man? Nej, men liksom... Man, jag vet inte, man känner, jag antar att man bara känner igen sig själv helt enkelt. Mm. Jag tror vissa klarar det bättre. Jag tycker det är lite jobbigt med att läsa saker som man säger om olika grejer. Och det är inte alls säkert att man tycker så längre. Man kanske bara... haspla ur sig någonting. Och... Sen vissa intervjuer, så man var säkert jättebakig som man gjorde. Säkert lite halvfull. Kommer direkt från efterfesten till några intervjuer. Och... sen kommer vi inte ihåg det dagen efter att man har gjort några intervjuer. På något sätt var det då också när man gjorde intervjuer eller höll på med det här överhuvudtaget. Så var det inte så här...
man levde i någon tro att ja, men det här är bara idag, det här kommer inte att finnas för alltid på något sätt. Alltså man förstod ju det, men man tänkte inte på det alls. Tänker man så nu? Ja, jag tycker man tänker mer på det här nu. Man, liksom, man passar sig mer vad man säger. Jag får ju göra det. Mm. Har du läst det sen? Nej, eller jag har bara kollat igen några. Men det är väl sådär grejer som man kommer inte ens ihåg att man har gjort de här intervjuerna. Mm. Men tror ni inte att folk tänker samtidigt så att åren går, ni blir äldre, liksom, det var en tid då, det är en tid nu. Jo, men då gör de säkert, man vill inte läsa om sig själv. Liksom. Alltså jag vill inte läsa om mig själv. Men jag tror säkert att folk som inte känner oss eller våra fans eller vet, så här, de tycker säkert att det är roligt. Mm. Tänk de som precis att min liksom. Min pappa ville läsa den här, jag förbjöd honom att läsa den. Varför det? Jag vill inte att han skulle läsa. Men har det kommit fram något liksom så här, när en sån här bok kommer då som sammanställer hela ert liksom offentliga eller hela ert medialiv liksom, dyker det upp såna här grejer då, såna här gamla oförrätter eller glädjeämnen eller så här? Alltså det här aktualiserar ju hela er historia. Jo, det dyker ju upp när man gör intervjuer nu för tiden så. Ja, ni har påstått det och där för typ 10 år sedan. Mm. Och det är grejer man inte ens kommer ihåg. Och då tänker man, fan jävla korkad har man egentligen varit som har sagt sådana grejer. Mm. Men det var den tiden. Man var en annan person då. Och det är lite häftigt samtidigt att det finns dokumenterat att hur man var på den tiden. Mm. Så det är inte roligt för det. Snackar om grillar. Jaha, en grill som kostar 45 000 som har allting. Är det en sån här alltså sån här superproffs med gasol? Ja, kylskåp alltid. Kylskåp så kan ha bärs och all mat där. Sen, följer med en liten kock också. Ja, precis. Är det någon som har köpt den? Nej, jag är skitsugen på att köpa den. Nu är det för grillsäsongen. Ja. Ja. Är det så det är en lite sån bräckapryl också? Den var värsta grillen. Ja. Det är den åldern man är. Det är gräsklippare och grill. Den som har den värsta. Ja. Vi kom precis innan och snackade om grillar. Ja. Är du med i den tävlingen också? Okay? Vadå grill? Alltså, du vill fetaste säga... grillen tävlingen. Ja, nej, jag har ingen fet grill. Men jag funderar på att köpa. Är du också med den där med kylskåp? Ja, det vore jävligt häftigt faktiskt. Ska få bygga en ramp och rulla den liksom. Ja. Så blir det en sån här tågbana, en sån här räls liksom. Det är viktigt att ha en bra grill faktiskt. Ja. Speciellt på sommaren. Om man grillar mycket då är det bra att ha en bra grill. Ni, det här är alltså inte bara er liksom, studie utan ni hyr ju ut den också. Ja, eller vi försöker i alla fall. För det har förändrat med studio liksom att man det här att ha en stor studio i dagens läge är liksom inte... Nej, men det är ingen bransch man går in i för man vill tjäna pengar. Vill man däremot förlora väldigt mycket av de pengarna man har tjänat, då är det en bra bransch att gå in i. Men, nej, men det är väldigt... Jag tror att så småningom så kommer det liksom... Man kommer komma tillbaka till att folk kommer tröttna på att sitta på sovrummet och göra laptopmusik liksom. Så att det är nog ganska bra om man orkar stå ut. För att det finns ju ändå en poäng i framförallt att man kan sitta och spela in tillsammans. En grupp människor kan spela tillsammans samtidigt. Det är det som är den stora grejen. Liksom. Mm. Jag tror inte det är så himla mycket skillnad på... Man kan nog få mest att låta som att det är inspelat i en riktig studio på en vanlig laptop liksom, nu för tiden. Men det är just det där att man gör en... Det blir en slags kommunikation som man spelar tillsammans. Det är sånt man kan fånga i en riktig studio. Mm. Och det måste ju ha varit något på något sätt. Men just nu rör det väl lite så här studiodöden, inte bara i Sverige utan hela världen. Ja, det har pågått ett par år nu. Ja, jo, det är ju. Men allvar, vad ska ni göra med studion om det liksom fortsätter åt det här hållet? Det kommer, alltså det, grejen är att det kommer, folk kommer alltid att höra musik som är gjord av människor tillsammans, tror jag. Det är ju liksom, för att allting är gjort på... 97% är gjort på en dator av det man hör nu liksom. Och allt låter, allt sitter hur tajt som helst och bla. Så det är liksom
det är inte intressant längre, tycker jag i alla fall. Allt som man hör på radion när man tvingas lyssna på radion låter ju exakt likadant. Och det spelar liksom ingen roll var det kommer ifrån, om det är svenskt eller om det är från Holland eller om det är från USA. Det låter precis likadant. Jag tror att folk ställer, det kommer bli så tror jag att folk gör, alltså den här pre-production-grejen där man gör det mesta av skivan hemma eller i en liten studio, det kommer ju att växa. Och sen så kommer det vara sådana här större studios som kommer behövas att mixa i, tror jag. Mm. Det kommer alltid finnas kvar på något sätt. Man kommer åka till sådana här ställen väldigt planerat. Liksom. Man åker och så är man här en vecka eller två veckor så spelar man in allt väldigt, väldigt så planerat. Just nu har man ju själv upplevt den här plug-in-döden. Så jävla tråkigt att sitta i datorn och hålla på med plug-in. Så till slut så tycker man att allting låter likadant. Det spelar ingen roll vad du får plug-in så kör av. Allt låter exakt likadant. Mm. Så man kommer ju dit så småningom. Och sen, är det också, sen inser man också när man håller på att till exempel med trummor, att man kanske börjar att programmera ett beat. Liksom. Och sen inser man att det kommer ta 3 dagar att göra det jättebra. Med en riktigt bra trummis, som Marcus till exempel, så tar 20 minuter att göra samma sak. Liksom. Och det kommer låta bättre och det kommer bli bättre. Och då blir det lite så här, vad fan ska man sitta och hålla på med det för? Liksom. När man... Om någon spelar det så blir det mycket, mycket bättre. Eller ja, ta vilket instrument som helst. Liksom. Är det du menar att du har gått en... Ja, men det liksom... blir så. Liksom. Man inser att sitta där den här hela dagen och liksom leta ljud bland 10 000 ljud istället för att ta en synt som man har på där det finns 20 ljud. Så får man bara ta ett. Ja. Alltså just att stirra på skärmen och se låten. Det är också helt... Se de här olika blocken. Nej, men det har blivit så att i med det här så tror jag faktiskt att det är så att folk tittar på musik mycket mer än de lyssnar. Mm. För att man ser allting och man ser exakt hur den här lilla pinnen går och ifall det är otajt där. Och man lyssnar liksom inte längre. Men även på nivåer och så här så står det ju massa siffror hela tiden. Det är liksom inte... Och så har man så här tvångstanke att det måste vara jämna siffror på nivåen. 4,0, 3,0. Hamnar du på 2,9? Nej, så 3,0. Så. Men ni tror att de blir som bildfolken? Ja, men det har man ju. Någon kan komma in och säga såhär, jag ser att det där taktslaget är fel. Och när man lyssnar på det så bara, nej det märks inte. Liksom. Men man, på skärmen så ser man att det sitter fel. Liksom. Och det är så här. Ja. Det blir som liksom... Vi som alla de här jävla... Och ett band är ju aldrig riktigt tajt på varandra så man kan göra det i en dator. Du kan ju göra det liksom så att det, allting sitter precis efter alla pinnar liksom. Men det är ju aldrig ett band och det är liksom det är det som gör att det blir levande, det är faktiskt så. Mm. Och nu finns det till och med liksom olika sådana plugins som man kan köpa där man liksom kvantiserar virven lite åt ett håll och trumman lite där och så kan man blanda det. Liksom. Så att det ska låta, så att det ska låta live och det tar skitlång tid att göra istället för att spela varvet runt. Men vi gör ju mer saker nu, även fast vi har alla möjligheter med vår dator och att göra allting där. Så har vi allt, när vi är här så spelar vi in allting live och försöker liksom... Vi sitter inte och klipper ihop utan då går Marcus in och spelar istället eller någon annan. Mm. Och det går mycket fortare. Det gör faktiskt det. Jag får pröva det blivet. Här är då tavlan. Ja, den berömda tavlan. 20 000 kronor kostar den här. Kan inte du berätta varför du blev... Ska vi ta fram den lite eller? Vi kan... Ja. Eller ska den stå där? Ja, det finns inte så mycket att berätta mer än att jag var på en efterfest. Såg den här, om man ska kalla det, om det är en tavla eller inte, stå i köket och jag trodde det var en anslagstavla, en sån här klotterplank. Varför tror du det? Ah, va? Det ser själv. Det är inte så mycket gjort på den. Det sitter en gubbe där nu. Det är väldigt arty-farty. Nej, men för att göra en lång historia kort så kladdade jag med en krita här. Så drog jag en autograf med en stjärna. Och så var ingen mer med det. Men 2 veckor senare ringer konstnären och kräver 20 000 spänn. Så att jag har förstört den. Och jag betalade det. För jag orkade inte börja bråka. Så att ja, jag fick den här med lastbil hit till studion. Den står här undangömd. Vi får väl hänga upp den någon gång. Men jag har så jävla ångest när jag ser den här enda gång. Varför får du ångest? Ja, men jag betalar 20 000 för det här. Kolla pärlen. Det är som någonting från dagis. Det är såna här man hade på dagis.
1-öres-pärlor. Och konstnären hävdade då att materialet var värt 15 000. Ja. Mm. Har du gjort någon närmare undersökning på det? Ja, jag tror att det är en tuschpenna här, va? Och sen är det... Nej, det där är ju akrylfärg. Ja, det kanske är värt 50 kronor. Vad tror ni den där gubben går på? Säkert 7 spänn eller något sånt där. Pärlorna är inte så dyra. Det som är mest värt är ju den här. Marcus och... Min del av så här är konsten. En vanlig sån. Nej, så här står den. Ja. Har stått i 3 år. Ja, och du blev påminn om det här. Liksom. Mm. Det var lägenhetsinnehavaren som också var konstnär. Ja. Och varenda gång det är folk här så ber de att få se den här tavlan. Den har blivit känd. Har du lärt dig något i livet? Ja, Marcus, aldrig kladda på tavlor. Rör inte konst. Mm. Aldrig efterfest hos en konstnär. Precis, det har jag också lärt mig. Är det någon eller överhuvudtaget umgås inte med konstnärer. Nej. Överhuvudtaget. Annars är det ju ganska vanligt alltså, den här klubben att man antingen man är gammal konstnär så det halva England består av konststuderande som har blivit musiker sen. Eller så blir man konstnär sen som lite som Captain Beefheart eller Ron Woods fina grafiska verk. Eller så. Ja, det. Ja, är det någon av er som målar eller gör något sådär? Nej, vi är rätt dåliga på det faktiskt. Ja. Måla på andra stål. Jocke är ju väldigt bra på att rita. Ja. Alltså han har ju alltid varit bra. Du är ju också bra på att teckna. Det är du med va? Nej. Det ser du ju. Ja men det är väl inte helt... Är det självporträtt? Ja, det ska väl vara en slags självporträtt. Men frågetecknet där uppe vet jag liksom inte riktigt varför. Nej men det är en beskrivet tavla. Precis. Du vet inte vad du gör där. Nej, precis. Jag undrar. Du vet inte vad det föreställer. Nej. Ja. Så kan det gå här i livet. Vilken låt, liksom, vilken Kent-låt har varit allra svårast att få till och varför? På den här skivan var det definitivt Vy från ett luftslott. Mm. Är det övergången där? Nej, den gjorde vi sådär. Ja. Den gick jättesnabbt. Och det var något som vi kom på så här i slutmomentet. Det var liksom inga problem alls. Men jag och Martin gjorde en tidig demo på Vy från ett luftslott och den är ju mestadels Martins liksom. Han har skrivit versen och bryggan och jag har skrivit lite på refrängen liksom. Och både jag och han tyckte att låten var fantastisk, men den har ju alltså oavsett hur man gör den så kommer den här house-känslan att finnas kvar. Det, liksom, det är de här synkopakorden liksom, och det är väldigt den här filterdiskon liksom, franska filterdiskon. Som det är liksom en grundförutsättning för låten, så vi gjorde en demo där den är så liksom, väldigt så klinisk och maskinell och den är buren av sångmelodin och de här ackord med synkopakorden liksom. Men när vi väl skulle spela in den med hela bandet så vågade vi man ville rocka till den lite, allt det där tråkiga liksom. Och så ni vågade inte löpa linan ut? Nej, det var vi kände. Alltså, så vi höll på med den i evigheter. Vi gjorde försök på försök på försök. Liksom. Och till slut så lyssnade vi på den här demon igen. Den hade bara legat nere. Och jag tror att det var... Ja, jag och John åkte bil hit varje morgon då, när vi höll på och gjorde skivan. Så lyssnade vi på demon i bilen och så bara... Men fan, man kan inte göra den på något annat sätt än så här. Liksom. Mm. Och så gjorde vi den nästan exakt som demon. Mm. Gick hela cirkeln 13... olika versioner liksom. Ja. Och till slut så man tillbaks vid ruta 1 och så bara fan, nu låter det skitbra. Ja. Och nu är det är nog favoriten från Tillbaka till samtiden tror jag. Men den var ett helvete. Men oftast så beror det på att man fastnar i någon slags, man vågar liksom inte gå, man vågar inte lita på att låten håller måttet liksom. Utan man känner att man måste, oftast så vill man göra en fetare liksom. Det måste bli mer tryck. Och det är oftast helt fel tänkt. Liksom. Mm. För det är ändå det där feta trycket som man får här inne. Liksom, det skalas ändå bort när det går ut till alla bilradios och whatever. Liksom, där den faktiskt... Där den spelas. Där den spelas, ja. Så att... Men är det också sån här oro att liksom, tänka så här att om vi går för långt med den här ursprungsidén så går det för långt ifrån det som folk känner igen som Kent? Ja, nej. Så vi brukar inte tänka så. Liksom, men... vi tänker väldigt, väldigt sällan på det när vi är i studion. För att man har på något sätt lärt sig att det är helt omöjligt att spekulera om vad folk kommer tycka i alla fall. Liksom. Och
i vårt fall så tycker, så kommer det alltid finnas någon som totalt kommer hata det vad vi än gör. Mm. Och alltid finnas någon som kommer älska det vad vi än gör. Liksom. Så att det är helt poänglöst. Liksom. Det är poänglöst att försöka plisa dem som hatar oss ändå. Liksom. Mm. Men det viktiga är att man lyssnar på låten och gör det som låten. För inte försöker liksom tillfredsställa något eget behov av att rocka fett. Mm. Eller du vet. På Du och jag döden så var det låten som heter Den döda vinkeln. Som mm. var också precis på samma sätt ett jätteproblem. Du var där med spikarna och hamnade. Ja, vi var nog där med spikarna och hamnade. Jag nästan säker på att det var den låten. Mm. Och vi hade så många olika försök liksom. Och till slut så insåg vi att man kanske bara ska... Så den blev ju två delar, den började akustiskt liksom. Mm. Och då spelade Marcus faktiskt på en pall. Mm. Men han slå på en pall liksom. Mm. Men när vi väl kom på att vi måste bara göra det som låten mår bra. Mm. Inte det som vi känner är roligt att spela. Så då löste det sig. Mm. Så det är liksom... Det är det som alltid är... vad ska man säga, konflikten när man kommer med en låt som är i stort sett färdig liksom. Här mm. är den, det här alla ackord, intro, outro, allt finns där liksom. Mm. Och då försöka tillföra något samtidigt som man bevarar. Mm. Det är skitsvårt. Så, men vissa låtar är jätteenkla att göra och vissa låtar tar evigheter. Och det är alltid, jag skulle säga, alltid två eller tre per skiva som är ett helvete. Ja. Som man hatar. Som man liksom går till studion varje dag på slutet. Bara, nu är det 99:e försöket på den här låten igen. Idag måste vi få till det. Och så åker man hem helt deprimerad. Nej, det gick inte idag heller. Vad är det här för? Ja, det här är en gammal... Det är Benny Anderssons gamla synt. Hur ska jag? Nej, det är sant. Det är därför det är dragspelsknappar på. Så en helt schysst trummaskin. Coola ljud. Niklas, men nej, men vad som helst. Jag har aldrig sett en sån här kombinerad en harmonika. Eller vad heter det? Ja, men det är en vanlig synt fast man har bytt ut själva manualen mot så att Benny Andersson kan spela kompa och spela melodi. Så är det här, är det något som ni har haft med eller något som har stått här i? Det har stått här sedan, jag vet inte, när 70-talet säkert. Tror det här är då mixerbordet. Det är jättedyr det här bordet från Tokyo för en halv mille. Det här står det en där var en enda synt. Ja, enda så här gör vi allting. Ja. Det här är Marcus här med på i bakluckan. Han kommer med oss. Ja, just det. Ja. Jag vet inte vad, men den här, det här som det är en Opel, eller hur? Eller var det när han däckade med en cigg i munnen? Men att han somnar i... Mitt i tagningen. Annars, det är klassiskt att han kanske har kört lite så här mysig stämning, att det har varit ett värmeljus. Liksom. Nej, men jag har för mig att det här var från din Opel, när vi var, det här alltså väldigt tidigt. Mm. Så hade vi den här synten när vi gjorde våra lite ströspelningar innan vi fick kontrakt och så. Mm. Och vi packade alltid Samis Opel full med grejer. Mm. Och så hade han en lampa uppe längst upp och det var så fullt så den gick sönder. Mm. Och då under en tur så brände den sönder det här hålet i Marcus synt. Mm. Blev det någon speciell sound. Intressant... Det var då vi fick kontrakt. Nej, jag vet inte vad det var. Har ni... Vilka instrument har ni själva liksom? Jag vet inte. Alltså hur många? Ja, du... Ja, ingen kommer. Jag har säkert en 4-5 basar. Ja. Några som jag använder mest live. Och sen lite olika för att få olika sound. Som där står en som halvakustisk. Jag har en annan sån också. Så är det en sån gammal Hoff nu eller? Ja, mm. Fast den där är... jag vet inte riktigt om det är riktigt haft nu, men han som hade den innan, han har i alla fall sågat här i halsen så han skulle komma ihåg hur många gånger han skulle trycka på varje. Det är en låt som han har kallat in. Ja, en låt som han kallar in. Han har liksom inte tänkt på att... Har ni kunnat räkna ut vilken? Nej, vi har provat. Ja. Och 2 gånger A, 3 gånger G. Det är lite som... Det känns lilla snigel fast. Nej, det känns inte så där målaktigt. Det känns inte kämt.
Nej, det är mycket, han har flyttat mycket här. Och 5 gånger här uppe. Det måste vara i något fill eller något. Ja. Du, jag noterar här Martin att det står liksom så här vem strömdosen tillhör. Ja. Är det liksom så här, är det mycket så här, jag tror att det där är för att den där har nog varit med på turné. Ja. Och på festivalet så måste man märka sina grejer för det är så mycket sladdar i omlopp. Så den där har inte vi gjort. Jag tror att det är någon av våra roddar som har varit bussiga och märkt upp dem. Är liksom annars är det mycket ordning och reda i Kent sådär, så man vet vad grejerna är och man, det är liksom... Nej, egentligen inte på oss. Det har blivit bättre. Det var länge som vi åkte runt med en väska som var full med sladdar, som var bara en sladdhärva. Ja. Med pedaler och ja, allt möjligt, tamburiner och allt låg i en stor hög. Mm. Så att själva uppsättandet av grejerna på scenen, Ja. Det tog ganska kort tid jämfört med att reda ut den sladdhärvan som var i den här Ja. Stora väskan. Liksom. Så, men det har blivit bättre, nu har vi har ju vårt lilla lager här också där vi har våra... saker i vanliga fall. Nu är vi ju liksom lite så här på turné, så de står på ett annat lag nu. Kent, jag känner för var liksom en, att man leder liksom allsvenskan när det gäller liksom party. Frågan om det där är någon slags rykte som har... Vi var ju väldigt duktiga på det förut. Vi är inte lika bra på det längre. Man orkar liksom, speciellt inte om man har så här, om man gör 4 gig i rad liksom. Det är ingenting man är stolt över heller, precis. Det är en jävligt tung last att bära. Men ofta brukar det vara så här, man är ledig så här 3-4 dagar och så åker man ut så ska man göra 3 eller 4 gig på raken. Och så första kvällen så är det så roligt igen och så tänker man så här, fan, nu tar vi några groggar här. Och sen dag 2 då, på den turnésvängen så är man så otroligt förbannad på sig själv att man... För man går alltid ut för hårt, det är en klassiker, går ut för hårt första kvällen. Det känner alla till. Mm. Så då blir det att man går och lägger sig andra kvällen för att överhuvudtaget överleva de 2 nästa kvällen. Mm. Men nu i höstas och åren så var vi nog ganska duktiga på att vara med ett tag. Och sen när man känner så här, men fan, klockan 2, nu kommer inte hända något mer. Sen, nu, man har ju blivit mer och mer medveten nu om att man har jävligt stort ansvar över hela produktionen. Mm. På vilket sätt? Ja, men alltså att man kan inte floppa genom att vara ute och kröka och sen göra en skitdålig spelning. Så har man hela crewet som jobbar arsle av sig om produktion som kostar flera miljoner. Mm. Nej, men det smittar ju av sig på ifall vi håller på helt sloppy med allting så blir ju alla det. Liksom. Mm. Mm. Då tycker alla det är okej att bara så här köra på. Men i början var man var inte så medveten om det här. Man åkte bara runt, festade och giggade. Mm. Tänkte inte så mycket på det här. Men det är en klassiker också det där att man... Anledningen till att man hamnar i det där, det är att när man börjar gigga liksom, från innan man har skivkontrakt så är det alltid liksom, gigget är alltid förknippat med party. För man spelar på så här torsdagar, fredagar, lördagar och det är alltid party. Liksom. Alla andra som är där har party, själv giggar man och sen så blir det party. Liksom. Så att giggen blir liksom någon slags förfest kan man säga. Och så, det är liksom, jag tror att alla som håller på med det här kan skriva under på det här på något sätt att det är väldigt svårt att komma ifrån det där att man, när man har giggat så är det, då ska man festa. Det hör liksom till. Och det är först på när man verkligen liksom kommer in i att nej, men det här är ett jobb som vi måste göra väldigt bra. Liksom. Annars så kommer vi få massa skit för det. Liksom. Mm. Det är först när man inser det som man kan ta sig ur det där. Men det är fortfarande så sitter det kvar. Det är något som man verkligen har fått så här instämplat i ryggraden. Att party och gig, det hör liksom på något sätt. Ja, det är skitsvårt. För alla, som jag sa tidigare, att alla andra runt omkring en har också fest. Man spelar torsdag, fredag, lördag, så folk går på konserten och går ut och krökar sen. Det är liksom så här, det är en del av underhållning, det är ett nöje liksom, och så vidare och så vidare. Så det är ganska svårt liksom, att inte sugas med i det där och känna att man själv har ett ansvar att hålla i festen också. Liksom. Mm. Men det är något som man får... Hyra in folk för det. Man får hyra in folk för att göra det där. Har ni någon gång varit orolig? Jag menar med så pass mycket liksom fest att man alkoholen tär så hårt så att ja, man liksom, det är speciellt man blir rädd för Europasvängen och USA. Ja, liksom. Europasvängen och USA-svängen. Då går man ute så pass länge så här. När man gör 5 veckor i buss
Ja, när man inte ser, man ser inte hur mycket man dricker, utan det blir bara en del av vardagen varje kväll. Det står alltid lika mycket framme i logen. Trots hur mycket man än drack går dagen innan, så står det ändå samma mängd. Liksom, så det kan vara lätt att tro att fan, vi gjorde inte av med någonting igår. Men sen hade man ju, då hade ju i alla fall jag, man körde 3 veckor eller 5 veckor var det nu var turné, och sen så när man var hemma i 2 veckor så då var det ingen, då var man bara hemma och tog det skitlugnt. Så någon form av balans har man haft på det här. Och nu är det ju, nu har ju folk, eller de flesta har barn liksom, så att, ja, det går ju liksom inte. Och så undviker vi att köra så här 5 dagar i rad. Ett par dagar så kan man komma hem och träffa verkligheten. Så du har förändrat den här delen för de här sista åren? Så. Men man, det måste man. Liksom, fysiskt orkar man inte heller. Hade vi fortsatt som vi gjorde för 10 år sedan så hade vi nog lagt ner bandet för säkert för 7 år sedan. Man går lätt ner i en sån här ångestvirvel. Alla, man bara ser varandra när man är full, och när man, eller full eller bakis. Liksom. Det är inga så här jätteroliga sidor av varandra man får se. Då. Så man kan bli rätt trött på det. Gissa vem vi ska träffa i dagens minne med? Kent, såklart. Och vi ska gå tillbaka till en bit ur den film som jag och Mattias Engstrand gjorde och med för en massa år sedan. Och då, där ni var i Finland. Ni gjorde en avstickare till Helsingfors och Åbo. Vad minns du av det, Marcus? Ja, inte speciellt mycket, för vi har inte sett klipp. Jag minns inte så mycket av den där turnén överhuvudtaget, för det var så hektiskt. Men just Emma-galan kommer jag ihåg, för vi satt och... Finlands Grammis. Ja, så att vi tittade på när Sammy och Harry delade ut pris till Boomfunk MCs. Och det var... Jag minns också hur stendött det var på den här galan. Ja, torrt var det. Alltså hur tyst det var emellan uppträdandet. Det var uppträdandet, så var det liksom så här... Som har liksom varit helt dött i den stora hallen. Var det en rätt stor hall? Var det inte? Ja, ju väldigt. En konserthall var det. Bara sittande publik. Vi tar och kollar på den. Känns Finland hemma för dig? Ja, det gör det. Då känner man ju lite så här att fan, jag kan göra det här, för att det blir mycket smidigare om jag gör det. Som intervjuet till exempel. Vad gör de? Fan, vi pratar finska, det går mycket snabbare och det... Så kan Martin och Jocke vila och så får vi snacka ihjäl oss. Som aldrig annars säger någonting i intervjuet. Det Och de tycker det är fantastiskt roligt med intervjuer i tidningar och sådär. Så skriver de oftast, heter det fonetiskt, att de skriver exakt precis som det låter när vi pratar. Och naturligtvis så beror det på att våra föräldrar flyttade hit på 60-talet. Så min morsa är från Rovaniemi, ligger i Lappland. Jag pratar ju hennes dialekt. Så folk i Helsingfors måste ju tycka det är skitkonstigt när det kommer en medlem i Kent och sätter igång och snackar finska och det låter som han är från Lappland på 60-talet. Sami ja Harren, tervetuloa. Kiitos. Okei, eli Kent, mitä yleensäkin Kentille kuuluu tällä hetkellä? No, ihan hyvä. Tässä juon kahvia ja rupatellaan vaan. Hyvät naiset ja herrat, on iso kunnia saada täällä tänään vuoden debyyttialbumille antaa Emma. Självklart USA, det är världens största skivmarknad. Självklart för USA som gäller, men det är också oerhört svårt. Jag slår hellre igenom i Finland också, för att jag förstår ju vad folk säger här. Nyt Harri. Okei, tämä puolet. Esikoisalueen ehdokkaamme tulee esittelemään meille Kent.
När du säger att det här är någon Bromma miljö så knäpper jag med fingrarna så kommer det in. Knäpper jag också med fingrarna. Finns det blåsolot kommer igång. Då står du upp. Boomfunk MCs. Så är jag som fel håll. Ingenting är rätt. Har det hänt dig flera gånger Sammy att det liksom att de har spelat en blodig med? Ja, det var väldigt mycket så i början så var det så blödde jag typ varenda gig. Och sen kom jag på en lösning hur man kan lösa det, tejpa en grej på gitarren för att inte slå med tummen och fingrarna mot strängarna. Mm. Plus att jag slutar blöda, det kommer inget blod längre. Utan det har blivit så här hud bara här. Så du har sån här elefanthud? Ja, det är svårt att se nu, men nu för tiden så spelar jag likadant så kan jag träffa. Men det kommer inget blod längre, utan det är bara liksom... Men i början så blödde jag hela tiden och det var jättesvårt att hålla i plektrum. Men nu har man blivit gammal och... Så det är inget blod kvar? Man har inget blod kvar och fått så här tjock hud. Blir ni fortfarande påminna det här och prata liksom så här gammeldags finska? När ni gör intervjuer med finsk press eller träffar finsk publik? Det var ju kul i början. Alla tyckte att det var bara där var en grej. Att de hittade två djupfrysta stenåldersmän som dök upp och gjorde en massa intervjuer i Finland. Men sen var de har nog vant sig vid det där. Men då var det lite kul. Det här med att inte synas men ändå tvingas att bli sedd. Det känns som en sån grej som du måste liksom tampas med. Vadå på scen menar du? Ja, men överhuvudtaget i din liksom karriär att du står på scen ibland och men du tycker inte hela den här offentliga biten är ingenting som du egentligen har sökt. Nej, eller söker. Det får man få skylla sig själv lite kanske, men den är ju liksom inte. Det går ju att hantera den på något sätt. Det är väl det man har blivit ganska bra på de senaste åren. Att hantera den del av jobbet som man inte gillar. Liksom. Och jag tycker att det är oskönt att inte få vara i fred. Typ. Men jag tror att vi har ändå hållit en ganska låg profil rent. Vi syns ju bara när vi gör en skiva. Liksom. När vi har något att sälja som folk brukar säga. Men resten av tiden vill man inte. Det finns ingen poäng att vara med. Det är inte, jag tror inte att det är speciellt bra för musiken om man ska vara. Om man är med överallt hela tiden så glömmer folk till slut vad det var man en gång blev känd för så att säga. Mm. Jag tror att det är rätt viktigt att separera där. Och är man dessutom väldigt ung liksom, när man slår igenom. Vi var ju inte det. Vi var ju inte jätteunga. Liksom, men då kan det vara extremt svårt tror jag, att hålla isär de begreppen. Det är väldigt lätt att känna att man måste ha den typen av bekräftelse för att överhuvudtaget ha ett livsberättigande. Liksom. Eller att man måste vara. Ja, man måste, leverera hela tiden, att det ingår i någon slags, att det är någon slags servicegrej liksom. Att man hela tiden måste finnas till liksom. Och det tycker jag är, den skyldigheten har man liksom inte. Men på scenen är det en helt annan sak liksom. Det är, då är det ju en, eller liksom, jag vet inte, det har jag aldrig några problem liksom. Att vara, att göra en spelning, det är liksom, det är ganska, man spelar sin musik inför publik helt enkelt. Och det har man gjort, det gjorde man ju långt innan man började spela in skivor liksom. Så att den grejen har man på något sätt lärt sig hur den fungerar, eller hur man gör det på bästa sätt liksom. Sen är det inte alltid det blir bäst. Mm. Det är klart man kan göra dåliga saker till och från. Det är liksom, man kan också säga att varje gig, även ett fantastiskt gig, är ju liksom en mix av totala katastrofer och geniala infall. Liksom.
Och gränsen däremellan är verkligen hårfin. Kan du någon gång stå liksom på scen och så här, känna så här, nu skulle jag vilja försvinna, jag vill helst inte vara. Stå där klart, och vara helt... Det är klart att när man tappar pitch eller tappar bort text liksom, eller vad fan det nu kan vara liksom, så är, kan det vara, man bara, ja, härligt. Skjut mig bara. Det, så är det ju liksom. Vad man än gör på scenen liksom, bra eller dåligt, så kommer det finnas ett jävla klipp på YouTube. För evigt liksom. Och det kan man liksom, man kan kanske bara garva åt det, men samtidigt så är det liksom varenda goof finns där för alltid. Jag har sett den här Van Halen när synten är, när de gör jump och synten är helt åt helvete. Det är ett, jag tror att de har ett backing track faktiskt på den här. Så är det någon som har ställt in en fel så att den är typ en halvton ostämd. Och den, hela grejen börjar ju med synten. Och det är inte säkert om man faktiskt hör det när man är, när man står på scenen. Men, så att, du menar att det, man, nej, får inte den? Nej, men allt låter rätt. Ja. Liksom. Det är bara att det är en halvton eller en kvartston kan det till och med vara. Vilket nästan ännu är. Men så när han börjar sjunga då, så det funkar liksom. För han pitchar efter synten liksom, och han sjunger rätt. Men när gitarren kommer in, då låter det inte kul alltså. Och det är så här. Och just på den låten, och jag tror att det är sista låten de spelar också. Och det är så här, fan, det kommer finnas där för alltid. Går du omkring och tänker på det liksom? När du, nej, fan, det var någon som dokumenterade att jag liksom... Nej, inte direkt liksom, men man vet ju att allt sånt där, alla såna här goofar liksom kommer ju finnas. Om man nu skulle, jag tror inte vi har, alltså, att sjunga liksom lite surt eller att sjunga, vet, fel text eller vad det nu kan vara, eller att någon spelar jävligt fel, sånt är ju ganska roligt. När det händer en eller två eller tre gånger på en konsert liksom, som varar i 2 timmar. Då, jag menar, det är ju liksom en så här, ja visst, det är människor faktiskt som håller på med det här. För alla kan göra misstag. Liksom. Och publiken kan tycka att aha, nu spelar de fel och jag hörde det och garva och vi kan garva åt det. Så det är ingen fara. Men om man gör en så här, vet, mega flopp liksom. Som just den här Van Halen-grejen. Där allt är, ja, där allt bara så här går åt helvete. Och det är ingen, det är alltså, det är någon tekniker som har floppat liksom. Så att, och det är inget av musikerna som kan göra någonting åt det, men det är de som får bära hunduret liksom. Han kan inte gärna stämma om sin gitarr på flyen liksom. Har du någon sån skräckögonblick som du minns? Vi hade ju faktiskt lite problem med våra syntar som gjorde precis det. De stämde om sig en kvarts ton i början på höstturnén, vilket var jävligt, jävligt jobbigt. Alltså jag trodde det är så här superdigitala. Ja, men, det, ja, men... visst, men någon av syntarna som styrde de andra syntarna skickade en felsignal liksom, så att alla syntar stämde om sig lite grann. Så blev det... Och det, alltså, det var folk, alltså, folk från tillverkaren där och tittade och ingen kunde hitta något fel liksom. Men det var, jag tror 7-8 gig så var det så liksom, att under någon låt, under något ljud, så triggades den här grejen liksom, och så bara, och det var liksom. Var det bara ni som hörde det, eller hörde? Nej, jag tror att folk nog hörde det på sina ställen liksom, för att det blir väldigt konstigt när synten till exempel inleder en låt och sen när alla andra börjar spela så låter det för, alltså, en kvartston, det låter för taskigt alltså. Det blir ju värsta, nej, det låter så illa så att det är sjukt. Jag tycker det är lite, alltså, det känns ju lite roligt att snart är det tiden där liksom man bara ut synten i kalla vintern och så stämmer den om sig där bara för att, det analoget har över i liksom. Nej, men då fick vi gå tillbaka till, då gick ju han tillbaks till de gamla trotjänarna liksom, de som han fick göra om, och där hade ju Andreas och syntnissen, han har ju suttit i 2 månader och gjort alla ljuden liksom, och lagt in alla ljuden från skiva, du vet, och byggt upp allt som man skulle använda, och allt det jobbet var bara så här. Så vi kan börja om från början med ljud som var ungefär på gamla syntar som faktiskt funkar. Ja, men det är så är det liksom. Det ska aldrig fungera 100%. Det här som vi hänger på väggen här. Vem är det som har hängt upp det här? Det är blandat. Ja, alltså är det så här cut-up-tekniken, William Sparrows gamla... Men det är också... Det är när man har extremt tråkigt och det ligger tidningar framme. Man har ingenting att göra, så hittar man någonting. Då börjar man bara klippa och sätta ihop.
Alltså, vissa behöver man inte ens klippa, utan man tänker hur fan har de gjort det? Ja, men Carolas nya tänder, den är inte klippt till exempel. Ja, men det här liksom, vad funderar de på när de gjorde det? Carolas nya tänder ramlar ut. Man bara, okay. Men det där Britney säljs, det, alltså, det var ju Britneys hår säljs på nätet, tror jag. Ja. Det, vi hade kunnat hålla den som den är. Men den blir, hamnar ju här istället, den. Ja, hår. Vild jakt på nätet, hund halsar hår, Britney säljs. Lika engagerad i det här. Kan du läsa den? En representant för poliskåren här kvällen fick den bekymrade frågan om Finland har blivit ett farligt land för utlänningar att besöka. Skakade han på huvudet och sa: inte alls. Finnar är så blyga så de mördar bara människor de känner. Okej. Okay. Alla har varit med och satt upp grejer någonstans. Jag tror vi har lite här runt hörnet också. Den här var någon dag som kom först. Det här var precis nu jag hade flyttat in. Den här kom jag, den här från där vi var där. Ja, det var där vi fick namnet ifrån. Ja, precis, det är från samma klippsession som den där. Och det här var ju, det här var ju precis när Anna Lind hade mördats, var det? Ja, det var det. Och då var det hela tiden någonting om att, ja, han satt då i psykbunkern, den här Mihailovic. Ja. Och det tyckte ni var ett passande namn för? För det här stället, ja. För ibland kan det verkligen vara som man sitter i en bunker och är helt nedsykad. Liksom. Mm. Vad finns det med för klipp här? Hjälp oss mamma med. Det här är lite av det vi pratade om förut. Så lever moderater i nya psykbunken. Ja. Man snackar om grillar för 45 000. Hjälp oss mamma med fetande. Det här är nog bra. Det här är nog inte från ett reportage som oss, tror jag. Mm. Det ser ut att vara från sportbilagan, eller hur? Eller någonting. Det är lite rosaaktigt. Ja, just det. Mm. Mm. Diskuterar ni så här, liksom, det här har hänt idag, så här, om allt ifrån liksom, så här, nya politiska utspel till liksom, börsen faller, eller finns det sådana diskussioner i Kent-vardagen? Ja. Ibland glimtar det till att vi hamnar i en så här vettig politisk diskussion. Mm. Då håller det på typ i en halvtimme. Men det är så här en gång i varannan månad kanske. Så sitter vi runt bordet och försöker och har värsta diskussionen. Och sen är vi helt borta när det är tyst. Ja, precis. Minuten efter bara, vad fan var det som hände där egentligen? Jag försökte arrangera en politisk diskussion. Kommer inte ihåg när jag kom med Leif Pagrotsky till ett turnébuss? Ja, i Hultsfred. Mm. Det var lite för sent för det då. Ja. Ja. Det slutade ju med att vi blev osams med honom och försökte slänga ut honom istället. Ja, precis. Det blev inte som du hade tänkt det. Nej, det blev inte riktigt så. Han var själv ganska besviken på det också. Ja, men jag satt ju där. Du måste ju försvara det. Nej, vi anklagade honom för det. Både det ena och andra. Ja. Minns du den sista gången ni hade den här diskussionen? Vad snackade ni om då? Vadå, Paggan och jag? Eller? Nej. Paggan, utan när ni hade en snack igen. Jaha, nej, det kommer jag inte ihåg. Nej. Det gör jag faktiskt inte. Nej. Men det är som, ja, ibland glimtar det till om man intellektuella sida. Det, ja. Men det är inte något som man vill inte släppa in, man vill ha den här världen här, man vill liksom inte att något annat ska komma och störa heller. Man läser tidningen och så här, men sen så försöker vi liksom gå in i den musikaliska världen på något sätt. Mm. Det är där man tänker på när man åker till studion och försöker ställa in fokus och få rätt sinnelag och så här. Så liksom, det blir inte utrymme för så mycket sådana diskussioner. Däremot om vi sitter i turnébussen, när man bara sitter och har tråkigt och inte fyller någon funktion alls, då snackar vi väl mer om andra saker liksom. Mm. Men annars blir det mest att det rör sig om runt musiken. Mm. Är det inte lätt att det blir så här lite lynnighet? Jo, men det blir det. Och så bor man i en buss. 7 pers, liksom, eller 8 pers, eller 10 pers, eller vad det nu kan vara. Och det är ju inte heller, menar, den privata sfären är ju liksom hela tiden under attack, så att säga. Mm. Så det är ju lätt att man blir, irritationen byggs upp hela tiden och sen
så addera liksom några vodka cranberry på det, så är det lätt att börja brinna. Har ni haft många sådana här liksom gräl eller oenigheter? Inte så här stora öppna gräl, utan det har varit mest att det har legat där under hela tiden och bubblat. Man kan ju bygga upp en irritation liksom, men sen har vi alltid lyckats ta ledigt och så man får liksom glömma det, för det är oftast det är aldrig några stora issues liksom. De vanligaste så här irritationsmomenten, det är ju när folk kommer för sent till, när man alla sitter och väntar i repan och så kommer folk för sent liksom. Man har tagit sig själv i kragen och gått upp tidigt och kommit i tid och så kommer alla andra sent. Har ni någon gång varit i läget sådär att ni skulle vilja göra som Metallica, ta in sådana här band therapist? Nej, men det är bara amerikaner som kan fortsätta göra det. Amerikaner är en dans. Men nej, det kan man inte hålla på med. Men hur löser ni om liksom... Nu har vi ett bötesystem. Om man kommer för sent. Det är 200 spänn per minut. Per påbörjad minut. 200 spänn per påbörjad minut? Ja, så 5 minuter, det är ju en tusen. Vem är det som ligger och reser till när det gäller... Alla visste jag att jag var där. Jag kanske skyldig... 800 spänn blir det såklart. Och finns folk som är uppe i 4-5 tusen. Nej, men det är ganska bra. Så man... Och det gäller det bötesystemet, det gäller studietid, turné och turné. Men är det kommer för sent till frukosten eller till... Nej, till avfärden. Frukosten är så här, frukosten får man sköta själv, men avfärden, om det är sagt avfärd 10 och man kommer fram över, då är det tusen spänn. Ja, är de gå upp på scen, då är det... Ja, nej, men det, då är alla där. Så det är... Ja, men... Vem införde det här systemet? Ja, men vi har snackat om det. Ett tag hade vi en sån här policy att, vissa hade en avfärdstid som var 5 minuter tidigare än alla andra. Så här hemlig. De som ofta kommer för sent. Men det funkar inte heller. Så sen infördes det här bötesystemet. Ungefär halvvägs in i höstturnén. Det funkade väldigt bra. Familjen blev skyldiga väldigt mycket pengar också. Mm. Ja, för de gick in hela... Ja, men de hade liksom inte... Jag tror inte de hade turnerat på det sättet heller. Liksom. Nej. Mm. Så ja, det var roligt. Så de gick säkert back. Ja, de gick back några tusen. Ja, de har inte samma sån här buffert. De har inte lika mycket pengar på banken. Så. Inte heller. Ja. Men det var roligt. Det här med att ni har blivit föräldrar. Ungefär, mer eller mindre samtidigt. 75% i bandet, du, Martin och du, Sammy och Jocke. Hur har det liksom påverkat Kent? Ja, jag upplever det som att det har påverkat oss positivt. I alla fall har det påverkat mig positivt. Jag får mycket mer gjort, helt enkelt. I den här gamla klassiska föräldrasärningen, att man blir effektiv. Ja, men det funkar så. Eller för mig gjorde det i alla fall. Det är ju såklart olika för alla och i vilken situation man är och så här. Men för mig så blev det så i alla fall. Jag har aldrig haft så lite tid, men jag har aldrig fått så mycket gjort heller. Mm. Och det är för att det blir också en... ett sätt att komma ifrån och få vara för sig själv liksom. Det blir att jobba då. Så det är väl det är också en grej i det. Får du sova på natten, Sammy? Nu får jag göra det. I början var det i likadana fall. Men nu får jag göra det. Så nu funkar jättebra. Det är som Martin säger, man får mycket mer jobb. Förut så kunde vi ligga och sova till 3 på dagen. 3-4 ibland. Och då blir det en sån här ond spiral på något sätt, att man hamnar i någon slags nästan depression. Man ser aldrig någon dagshus, man ligger bara slackar i lägenheten dagarna. Men nu känns det bara att man får mycket mer ut av livet. Är de musikintresserade? Är han söner? Ja, jag vet inte. Man kan inte, han är lite för liten än Alltså, vad menar du då? Han är intresserad liksom... Han är intresserad av mycket, men jag vet inte om det är något slags musikintresse. Men liksom
Han gillar att kolla när folk sjunger och så här, men det tror jag alla barn gör så. De är intresserade av det. Mm. Men jag har inte märkt något så här speciellt. Men han har ju såklart ett trumset. Ja. Mm-hmm. Som man går loss på. Ja. Men jag har inte kört någon sån här Power Sound session. Jo, jo. Så här. Fast det är han som bestämmer. Gjort din fru liksom tokig. Ja, vad heter det? Nej, men han bestämmer att jag... Du ska sitta där, du ska spela gitarr, jag sitter här, jag spelar trummor, okej. Okay, så. Mm. Så kör vi. Har din sen varit med och kollat på dig någon gång när du har varit och spelat? Ja, han har varit med på ett par gig. Stått vid sidan av. Hos massor av gitarrtekniker. Mm. Men jag lurar mig, han är inte. Han är ju så pass liten så att han inte är riktigt intresserad av vad som händer på scenen. Utan det är mest annat, du vet, att sitta och pilla på hans skruvdragare eller något sånt. Känns det jobbigt att vara borta? Nu, jag åker inte på sådana jätteturnéer så här länge, men att vara borta så pass mycket som man kan vara ibland är liksom sjuk. Ja, vi var ju, när vi var i USA och spelade in och sen mixade så var vi var det 2 veckor vi var borta. Ja. Och det kändes faktiskt lite jobbigt den här. När de är sådär små så märker man att det har hänt jättemycket på 2 veckor. Om man har varit borta 2 veckor och kommer hem så märker man att det har hänt mycket. Och det kan vara lite jobbigt att man inte har varit med och under utvecklingen. Men det känns ju också som att när barnen är så små så känns det som att 2 veckor det är som ett helt sommarlov för en själv. Liksom. Mm. Det är som eoner och tid liksom, på något sätt. Det är jättelänge. Jag vet inte, vi har fått möjlighet att vara hemma så mycket också. Mm. Vi är hemma långa perioder. Så, ja. Hela min sons första år var jag hemma liksom, i princip. Mm. Så. Det är mycket, spenderar mycket tid med honom. Mm. Pratar ni någon gång liksom i bandet om typ så här fråga om barn, eller är det liksom sånt att nu är vi på jobbet, nu är det jätteskönt att bara skita i det här? Nej, det är ju snack. Det är kul. Mm. Det funkar för de andra. Mm. Om man upptäcker att alla har typ samma glädjeämnen eller... precis. Jocke får svara på alla frågor. Så här, hur gör man nu när man vet, han är ju äldst barn, så frågar man. Han ligger 1 år före liksom. Mm. Ja, vad händer då när han blir 3 år här nu? Hur ska man vet? Så kan det vara. Har han blivit lite auktoritet i bandet då eftersom han har 2 år och ni får den bara en? Überfarsan. Mm. Nej, men så mycket. Vi går inte att älta det liksom. Vi har en massa annat att prata om. Men nu, man pratar ju om det som rör ens liv och vad som händer. Och vi träffas ju inte varje dag heller numera. Mm. I och med att vi faktiskt har ett liv. Mm. Men då är det kul att höra vad man har gjort. Liksom, allt, vet. Mm. Så. Ibland man får ta till det man har, det man kan. Om det går dåligt. Om det går bra så kan man ju, då är det skitsamma. Men när det börjar, om det är någon låt som man inte riktigt vet vad man ska göra med, så försöker man ta till alla medel. Och då är det till och med att man tänder ljus och... Har ni gjort det då? Ja, det har vi gjort, såklart. Första gången vi gjorde tände ljus, det var kanske nog... Jag tror att det var på Isola när vi försökte göra den låt som heter Glider. Mm. Då var fan vi hade tända ljus. Och släckte ner och sådär då. Ja. Man får liksom lura in sig i någon slags stämning. Hjälper det mycket, tycker du? Ja. Eller mycket, ibland. I alla fall om det går bra då så får man för sig att det var det berodde på. Okej. Okay. Ja. Har ni något annat liksom bra knep? Sådär. Ja, man kan dricka sprit. Eller man kan skita i det också. Ja. Fast man vill att det ska gå bra. Nej, men alla knep som man kan komma på är bra. Om det kan lösa någonting. Mm. Det man med liksom så här, driver på och säger så här, för att man står ju ofta så halt, ibland kan man ju så halta liksom, man kommer inte vidare med någonting och det är som i vilket jobb som helst. Vad gör man då? Om det går dåligt så är alla med och försöker liksom lösa det verkligen. Men ofta så är det ju, ofta så har det varit producentens jobb att skapa någon slags stämning. Vi sitter ju bara nöter och försöker lösa det, och vi tänker väldigt mycket på
hur vi rent praktiskt kan lösa en låt eller och snackar om det. Medans det har nästan alltid varit producenten som har tänt ljusen och tagit fram vinet eller eller sagt att nu tar vi ledigt en dag. Ja, men det är också en sån grej som man kan göra. Ibland är det bättre att skita i det än att försöka en gång till. Vad är det mest, liksom, kan du komma ihåg någonting som har varit så här liksom helt utanför allt som ni har gjort för att få till? Ja, jag kommer ihåg, det var när vi skulle, vad fan var det för skit? Jo, det var du och jag, döden. Det var här? Ja, det var här. Och då var det en låt, vad fan var det för låt? Den döda vinkeln tror jag det var. Som vi höll på med intro. Vi visste inte riktigt hur vi skulle ha det. Och då gick det så långt så att vi låg allihopa här på marken med varsin hammare och varsin spik och spikade för att se om det kunde bli något bra. Men det blev inte så bra. Men det var ju, vi hade slut på alla idéer på en låt. För vi skulle, det var någon beat vi skulle hitta till den. Och det var en sån percussion-pryl. Och så hade vi inga idéer. Vi var tvungna att hitta ett nytt ljud bara. Det var tråkigt med tamburin och shakers och allt möjligt. Och vi bara sprang runt och slog på allting. Och så var vi alldeles upphetsade på något sätt. Så skickade vi in Harry. Gå in där, det finns hammare och spik och bräda. Spika! Så han sprang in och spika och vi spelade in det. Spika i takt. Ja. Och plötsligt utbrast då så här i ett lyckorus. Det blir perfekt, det blir sista spiken i kistan liksom. Men Och sen vaknar vi ur det här ruset och bara, vad fan när man lyssnar på det. Vad håller vi på med egentligen? Det låter exakt som någon lyssnar på musik på ett bygge. Mm. Någon står och spikar medan spikar. Ja, precis. Någon som spikar i bakgrunden. Jag hade för mig att vi var inne och försökte spika allihopa. Liksom. Försöker få rätt vibb. Men precis där ni står nu, där spelade vi in grillgallret. Ja, vi tog ett ugnsgaller och gjorde och drog med någonting. Någon sån här metallpinne för att ugnen i köket. Ja. Men vad kan man höra grillgallret? Det kan man höra på låten, vad fan heter den? På Du är döden. Du var min armé heter den. Ja, just det. Och det kom med spikarna. Spikarna kom inte med lyckligtvis, men grillgallret med. Tänk om ni hade fått med smak på spikarna så att ni liksom så här blir borrar och hänskvissade norrgaten. Vi trodde nog att vi var där på spåret. Liksom. Lite industrikänsla. Men det lät bara som någon slog i en spik helt enkelt. Det var jävligt tråkigt. Vad säger du, Stefan? Hur känns det att jobba med Kent? Nej, men det är skönt. Avslappnat. Vad var ditt första intryck om honom? Ja, det var ju rätt länge sedan nu. Vilka jävla tönt. Nej, men det var nog ganska bra ändå. Jag kommer inte ihåg så mycket. De var ju ändå ganska stora då när vi började jobba. Så man hade ju ändå lite förutfattade meningar, men det var positivt. Och vilka var de förutfattade meningar? Nej, men man vet ju aldrig med liksom etablerade band hur de ska vara. Men det var ett bra intryck. Som band så blir man ju alltid kategoriserad efter någon... Efter ett litet ögonblick av ens av summan av ens karriär så att säga. Man blir kategoriserad efter hur man betedde sig efter en spelning. Eller hur man betedde sig innan en spelning. Eller hur man... Vad man gjorde i... whatever. På en restaurang i Bryssel. Alltså det är alltid liksom en... Det som ger en ett rykte är ju bara en... sån där liten grej liksom. Sen hur man fungerar resten av tiden det är en helt annan femma oftast. Har ni fått höra sådana exempel på vilka ni är? Standardgrejen är liksom som man ofta får höra det är så här, men ni var ju trevliga precis som att liksom jag tror att folk berättar om oss kanske då att vi är jävligt dryga eller ja, vänta. Det kanske har att göra med att vi inte men vi är inte med överallt heller och vi är väl kanske inte så himla folkliga av oss när vi väl är med heller. Vi vet inte riktigt hur man gör. Så jag antar att det är därför också. Vad tror du, Marcus? Ja, nej, men det är som Martin säger. Vi håller oss i bakgrunden. Det har vi alltid gjort.
Tills. Tills efter klockan 12. Nu har det våran tur. Det är de tre ona. Otrevliga, otacksamma, obalanserade. Vadå, är det inte? Är det de tre ona som... Bland annat har jag funderat på om det är bättre att ge folk det de vill ha. Det vill säga, var ett riktigt jävla svin, liksom. De tycker ju, de kommer ändå säga att... Ja, för det krävs himla lite för att man ska liksom bli det ändå. Man kan till och med vara otroligt trevlig att vara ett svin. Mm. För att det, då blir det liksom, ja, det var det här visste. De var svin. Det finns ju en mediebild som vi har hjälpt till att bygga upp själva, liksom. Mm. Det är ju som, man har ju ett val också. Men om 200 liksom kvällstidningsjournalister tycker att vi är asdryga svin, så det rör inte direkt oss i ryggen, liksom. Det kan vara ganska bra i vårt förhållande till dem på något sätt. På vilket sätt kan det vara bra? Nej, men att man redan från början har en distans, liksom. Mm. Att man har satt en gräns som säger att den här gränsen passerar vi inte, liksom. Och det kan man ju faktiskt tjäna på. Sen så är det ju liksom också så att inom musikjournalistiken eller rockjournalistiken så är det ju liksom ett... Man bygger ju upp såna här bilder, liksom. Det är ju verkligen... Om man kollar på brittisk musikpress så är de experter på att bygga upp de här svinryktena, liksom. Och verkligen vältra sig det, liksom, för att det är så det ska vara. Det är väl inget band som har fått så mycket positiva skriverier för att vara svin som Oasis, till exempel. Det var ju verkligen, de var ju en följetong. Två fulla snubbar, liksom. Så, och det har ju, det, jag menar, det hjälpte ju till att bygga hela deras grej, liksom, och göra musiken intressantare. Jag tror att det, sen när man pratar med mormor, då är det kanske inte alltid så kul. Har ni börjat fundera lite på nästa skiva? Mm. Yes. Hur långt har ni kommit? Funderat. Det finns ju några grejer, liksom. Man har börjat göra lite låtar, liksom. Och så. Och vi spelade in lite när vi hade tråkigt på turnén, liksom. Några grejer. Mm. Men vi kommer börja i, ja, förmodligen i september, typ, eller något sånt. När, ja, efter sommaren och sommarturnén och allt sånt där. Mm. Tror du att det blir en sån här reaktion mot, liksom, utflykterna åt technohållet? Jag vet faktiskt inte det. Det blir det säkert på något sätt. Mm. Det finns en fantastisk B-sida som jag faktiskt fick höra av dig på sista singeln. Ja, just det. Kan det vara någon fingervisning? Liksom lite... Den tycker jag är väldigt, om man ska jämföra i Kent-termer, så är den väldigt isolat. Mm. Väldigt så här, men den är ju så här, det är en live-inspelning och väldigt luftig och så där. Mm. Soft. Men jag vet inte. Det är också det var en låt som den skrevs i LR-studion, liksom, bara så. Och det är en väldigt enkel liten sång, liksom. Så jag vet inte. Den är ju skön, så det var skön att ha med som B-sida som kontrast mot det andra, bara för att man kan, liksom, ja, men vi höll på med det här också, liksom. Man gör ju alltid det under en inspelning. Man håller på med, man bestämmer sig inte bara för ett sätt hur det ska låta, sen gör man bara det, liksom, utan man gör ju massor med olika grejer. Sen efteråt så väljer, liksom, någonstans i slutet av processen så väljer man, ja, så här kommer det att bli, liksom. Mm. Men låtarna finns ju alltid i många olika versioner, liksom. Den ena sämre än den andra. Så väljer man ju det som låter intressantast för tillfället. Mm. Det är så roligt, jag har hittat ett gammalt klipp, en av de första intervjuerna ni gjorde i Nöjesguiden. Inför första skivan så sa ni att, ja, vilken utveckling ska vi gå? Ja, vi går såklart åt techno. Ja, ja. Men det är också, det där är liksom också en så här, man reagerar ju liksom på vad man, när man gör en, som när vi gjorde Du och döden, höll på med den väldigt länge, så, och det var så mycket, det lät så jävla mycket hela tiden. Mycket gitarrer, mycket pålägg och mycket lager på lager, så då blir man så här, men nu gör vi något som är. Och så var den ganska såsig, liksom, den skivan. Både så här tempomässigt och ljudmässigt. Så
då blir det lätt att man, nej men nu gör vi något som är liksom mycket koncisare och mycket snabbare liksom. Mm. Och det var väl lite det med tillbaka till samtiden, att man kände att vi har inte gjort någon riktigt, någon platta som är, som känns som upptempo i princip. Mm. De flesta skivorna är liksom, det finns ju upptempolåtar, men de flesta håller ett slags midtempo lunk. Mm. Som man gillar, men man kan inte alltid göra det. Så nu försökte vi hålla BPM:en på över 125. Ja. Så. Men det, vi spelade ju in, nu gör det den här. Men sen att skivan gjordes i USA då? Ja, fast vi gjorde ju väldigt mycket här också. Vi, i USA var ju bara 2 veckor. Liksom, och då satte vi ju grunderna till alla låtarna liksom, i princip. Mm. Men sen var vi ju här i 3 månader och gjorde liksom pålägg. Och några av låtarna gjordes här också. Liksom, helt från början. Ja. Sömnen, Vy från ett luftslott och vad heter den då? Den heter LSD någon. Gjordes här helt och hållet liksom. Ja. Så att, och, ja. Men då hade vi liksom, USA var, det var ju så bra att vara i den där studien, för att man, där hittade vi hur det ska vara liksom, hur vi ska man hittar en metodik snarare. Det är ofta det är frågan om, tycker jag. Det är inte liksom, alla kan. Alla, man vet att alla kommer leverera och spela bra och sådär. Men det gäller att hitta en metod som man tycker är rolig och som inte är något man har gjort förut. Liksom. Mm. Och det kan vara liksom nyckeln till hela inspelningen. Mm. Så ni kan göra, tänker jag göra igen. Åka iväg? Ja, sådär. Så det var ju... Vi gjorde det av många anledningar, men framförallt var det för att jag och Martin inte hade skrivit ihop fysiskt, så att säga, på ganska länge. Liksom. Vi hade liksom kommit till studion med låtarna och satt ihop dem i studion, men vi hade liksom inte suttit ner tillsammans och nej, ta det ackord istället. Liksom gjort den där på riktigt, så att det var väl det vi ville liksom prova om det funkade. Det funkade väldigt, väldigt bra. Liksom. Mm. Och hela poängen med en sån grej, det är att man glider inte in i sina egna så här bekvämlighetslösningar när man gör så. Utan det finns alltid någon annan som har en åsikt och en kunskap om något som man själv kanske saknar. Liksom när man skriver en låt från A till Ö själv liksom, så är det lätt att man i vissa partier hamnar i en slags standardlösning som man har använt många gånger. Liksom. Det kanske inte behöver låta likadant, men rent teoretiskt så är det samma byggstenar. Liksom. Och det var ju det vi ville... Det var ju också ett av målen, att liksom rekonstruera vårt låtskrivande från grunden. Det kan ju låta pompöst, liksom. Men försöka hitta andra utgångar ur de här gamla vanliga vänderna. Liksom. Mm. Hur känns det nu att Kent är liksom det äldre... äldre medlemmar, eller vad ska man säga? Ni har blivit äldre. Ni är veteraner med andra ord. Veteraner i den här branschen. Det känns som vi blev veteraner så himla fort. Det var ju liksom redan efter... Tredje plattan kanske. Ja, tredje plattan så kändes det som att folk skrev att vi var så här... Ja, Island, vi var gamla rävar i branschen. Men, ja... Rent personligt så tycker jag... Jag gillar att bli äldre. Sen är det såklart trist att man inte orkar lika mycket. På vilket sätt då? Nej, man är bara tröttare. Man blir tröttare när man blir äldre. Man orkar inte liksom inte ta del av alla roliga saker som händer på... Man, till exempel när man går på fest så är man bakis i 3 dagar istället för en hel dag som man var förut. Såna här grejer. Det är trist. Känner du igen dig i den här tröttheten, Sami? Ja, faktiskt. Fast det har ju med mycket annat att göra, med familjen och så. Mm. Man inte får sova ordentligt. Mm. Men när man får sova ordentligt, då är det, tycker jag, inte så farligt. Och sen tror jag att det skulle avhjälpas väl, eller hjälp, om man skulle motionera till exempel. Då skulle det göra jävligt mycket. Mm. Gör man det då? Ja, på turné, när man står på scenen och ruska på huvudet. Men det finns ingen sån Kent-gympa eller så som ni ska köra in. Nu inleder vi dagarna klockan 10. Ja, jag ska släppa en träningsvideo.
det blir ingen platta. Jag har spelat lite badminton nu, men annars har det ju pågått från typ 1 februari då, för 1,5 år sedan. Mm. Så har det bara pågått. Vi har ju spelat in hela tiden och sen så började repa inför turnén och sen turné. Man har liksom inte kunnat fått någon kontinuitet i så här, och träna. Man måste ju liksom hålla på hela tiden. Mm. Men ja, i och för sig, det enda som jag har gjort, det är väl att jag har ju hund, så jag kan ju komma ut och gå här, liksom. Har du hund? Mm. Vad är det för hund? En brun labrador. Jaha. Som heter Bobby. Tjena, mos. Mm. Tjena. Vad gör du med honom? Liksom... Ja, nej, men han... Jag var med honom. Vi är ute och fiskar och vi är ute och går och... Ja. Ja, han är... Klockesvamp. Ja. Ja. Mm. Jag umgås inte alls lika mycket med kompisar överhuvudtaget som jag gjorde förut. Det är kanske också en grej man har blivit äldre, men det är ju... Det är man gör så mycket... Liksom, ja, jag orkar inte det här helt enkelt. Mm. På samma sätt. Och jag har inte samma behov av det heller. För att... det är återigen det här med liksom att... Den tiden man får över, den vill man ju ha... Den värdesätter jag att ha för mig själv på något sätt. Den har blivit viktigare att man får... får ut någonting av det för sig själv. Att man får vara med sig själv på något sätt. Jag tror mitt behov av att vara ensam har blivit större. Det som man märker när man blir äldre, att tiden går så jävla fort. Det går bara fortare och fortare och fortare. Förut nu, sen började jag vid 37. Ja. Ja, det kan man nästan känna på lukten. Vi pratade om det förut. Ja. Speciellt i turnébussen. Ja. Gammal rutten gubbe. Mannen vill missa in och lukta smet. Ja. Man ännu. Mm. Det är skönt att bli gubbe. Det är speciellt det som Bovin sa. Det är skönt att bli 30, för då kan man fisa på offentlig plats. Då är det legitimt. Liksom. Mm. När man går omkring här, är det Erik som står här? Då? Eller ja, är det mesta är nog den här, tror jag, är Lisa Mikoskis faktiskt. Den har hon glömt här. Ja, den här tror jag också är hennes faktiskt. Men hon får komma och hämta det på en gång, tycker jag. Är det någon av dina? Ja, den där är Gretchen, den gröna Gretchen är min. Samlar du något liksom? Ja, jag samlar på... Fast jag samlar på telecasters. Okej, du har sån... Är den här klarlackröna, är det favoriten eller? Ja, den är fin. Den är 68, den är väldigt, väldigt fin. Ja. Det är nog, för det är den gitarren som man mäter alla andra gitarrer mot. Ja. För den, det är sånt jävla sjukt bra exemplar. Vad är det som gör den så bra då? Den är lätt och den har perfekt... Det blir så nördigt, men halsen är helt, tycker jag, är helt perfekt. Och så är det. Men kan de ändra sig så mycket då? Ja, alltså de bygger dem. Det är olika tjocklek på halsarna. Olika, ibland är de väldigt tunga i kroppen. Liksom, sådär. Mm. Så att den har vi som någon slags standardmått. Alltid när man köper instrument så gör man det liksom från USA då oftast. Och när man pratar med någon, dealarna där då, liksom, helt enkelt, så skickar vi alltid en specifikation på den röda. Det här är våra favoritmått. Och så får de skicka Brängesjö som har varit med och varit gitarrteknik på skivorna och är med på turné också. Han har en sån här lista där han skickar med måtten på olika ställen på halsen och vikten och såna här grejer. Liksom. Mm. Och så får man tillbaka då en lista från dem med alla de måtten och vikt och sådär. Och så då vet man att men okej, den är lite lättare än den röda, det är perfekt. En annan stor gitarrsamlare, Peter Svensson i Kargans, brukar ni liksom så här köra som sandlåde kring om vilken modell som är bäst? Hans samling är liksom, han har ju samlat i många, många år, så hans samling är liksom en helt annan. Jag samlar lite mer, jag vill spela på mina gitarrer liksom. Mm. Och han började ju där, men sen så tog han det vidare liksom, så nu har han en väldigt stor samling. Men jag har ju, jag vet inte, vad kan jag ha? 8 telecasters liksom, som är från 52 till 1970 är den
eller yngsta. Du kan få köpa med för att spela på honom han, medan han kan tänka mat. Ja, liksom, det är klart att det är bra, en bra investering också. Liksom. Men, men jag gillar att de ska kunna spelas på. De behöver inte vara i mint condition eller något sånt. För då vågar man liksom inte. Nej. Så, ja. Men de låter fan, de är mycket bättre än de nya. Liksom. Sen vet jag inte, om 20 år så kanske de... Ja, 80-talsgitarrerna kanske är fantastiska. Det vet man liksom inte. Men det var liksom ett lite annat hantverk på den tiden. Mm. 50- och 60-talen. Det här är din, liksom, det här är din arbetsplats. Liksom, så här. Mest för att man får lite skydd från pelaren där. För att man... man vill gärna inte att någon ute i mixrummet ska se när man sjunger. Det är väl mest det. Liksom. Varför det? Nej, men man, då kan man inte... Jag vet inte. Det blir så här jobbigt att vara iakttagen. Mm. Men ofta, det är väl inte så många som är här? Eller kan nej, men man vill bara, det är bara skönt att inte synas. Att bara vara en röst. Så det är väl säkert bra för den som sitter där inne också. Kollar inte så mycket på manieren här ute, utan bara lyssna på rösten. Liksom. Är det en del som är viktig för dig när du står här och ska sjunga, att liksom känna att du inte behöver stå där för liksom, öppen ridå? Ja, den här iakttagelsegrejen är liksom att man, eller att man inte blir iakttagen, det är ganska skönt. Det är alltid skönt. Mm. Men, eller också har man så här skärmar. Liksom. Men jag har inte så mycket... Andra tänder ju ljus och rökelse och dricker olika teer. Mm. Jag gör inte det. Vi hittade två ljus där var. Ja, jo, det är klart det finns ljus. Liksom. Men jag vet inte, det är ändå aldrig det beror på. Liksom. Utan en bra tagning beror bara på vad man har i huvudet när man sjunger. Liksom. Och man kan säga att man i snitt kanske sjunger en låt 10 gånger när man ska göra en sångtagning. Typ någonstans där. Och jag brukar vara som bäst mellan tagning 3 och 7. Typ. Någonstans du, i mitten. Typ så här, du lär dig den på 3 första försöken och sen så... Förutsättningen är ju egentligen att man kan den, att man har övat på den hemma. Liksom. Men oftast så ändrar man ju lite när man står här liksom, i texterna. För att man inser att just det, om jag sjunger så, det där ordet är inget bra. För att jag kan inte gå dit jag vill liksom, med rösten. Så har man ju sina begränsningar. Liksom. Mm. Men så man ändrar en del, stryker. Och det gör man under de 3-4 kanske första tagningarna. Liksom. Mm. Och sen så hittar man flowet och så hittar man precis fraseringarna och så lär man sig de tekniskt svåra passagerna där man måste tänka mer än man måste... Ofta är det ju så liksom. Jag menar, det är ju vissa som bara sjunger in 3 bara för att behålla det här liksom momentet av osäkerhet. Men jag menar, även om man gör 10 så finns ju de 3 första i alla fall kvar. Liksom. Mm. Och sen så brukar man... Ofta så brukar man kunna använda liksom hela versstycken. Liksom. Alltså man klipper inte så himla mycket utan man använder ganska stora sjok från sammantagningar liksom, för att det ska bli den här. För att det ska kännas på riktigt. Liksom. Mm. Men, ja, men det är ungefär det här. Det tar några tagningar att sätta liksom, låten och veta vad man ska ta i, vad man ska gå ner och vad man ska hålla på. Liksom. Mm. Inte så, det är... Det är ganska... Det är bra om man kan få till en känsla rakt igenom som håller, men det är inte... Man kan göra experimentet att man sjunger in en låt på tisdagen och så lyssnar man på det på fredagen. Och på tisdagen så kan man ha antecknat vilka tagningar man tyckte man hade värsta feelingen på. Men det hör man inte på fredagen. Man hör liksom inte... Jag gör liksom inte det på min röst. Jag hör inte. Jag kan tycka att den tagning som jag tyckte var sämst på tisdagen kan vara bäst på fredagen. Så att det är liksom det är väldigt färgat. När man går direkt in härifrån och lyssnar på någonting man precis har gjort så kan det vara väldigt färgat av att man tyckte att fan den där sista satt liksom. Mm. Och så kan det vara så att egentligen var det tagningen innan som var den känsligaste fast man då tyckte att man inte hade någon feeling alls. Mm. Så det där är jävligt svårt. Ofta så brukar jag sjunger det och sen så får den som sitter där inne sätta ihop versionen som är och så går jag in och lyssnar. För att om jag sitter med och ska välja ut delar av en sångtagning som jag tycker är bra, då blir det liksom ingenting kvar.